Hej och välkomna till folksagpodden. Jag heter Jack och det här är avsnitt nummer 6. Temat för dagen är jag lite extra nöjd med. För Det är nämligen roliga namn. De kan ju heta väldigt roliga saker i de här folksagorna. Och det bevisar huvudpersonen i den första sagan. Sagan och huvudpersonen heter nämligen Pinkel. Det var en gång tre bröder som bodde hemma hos sin mamma. Mammans favoritson det var den yngsta sonen. och Det tyckte de två storebröderna inte om. Så De kallade sin lillebror för Pinkel. Ändå tyckte mamman att de tre sönerna hade blivit stora nog för att ge sig ut i världen och söka arbeten. Storebröderna ville helst inte ta med Pinkel men mamman tjatade. Så till slut gav sig de tre bröderna iväg. De hade rest nästan en hel dag utan att finna något arbete och när det började bli mörkt kom de fram till en sjö. Och I sjön så låg det en ö. och På ön så såg de en så vacker lykta som var tänd. och De hörde dessutom ett vackert klingande därifrån. Så de bestämde sig för att ro ut till ön och se vem som bodde där. Kanske kunde de få jobb i den vackra lyktan och det vackra klingandet. När de kommit ut på ön så gick de mot lyktans sken och kom snart fram till en stuga. Då fick de se att lyktan var en stor och vacker guldlykta. Och nedanför i lyktans ljus så stod det en get som hade gyllene horn. Och på de gyllene hornen satt det gyllene klockor och det var de som klingade så där vackert. Just när de stod där och beundrade geten och lyktan så kom en gumma ut på trappan. Det var en underlig, stor gumma. Och Bröderna förstod att det inte var en vanlig gumma. Det var ett troll de hade kommit hem till. Och trollgumman hade dessutom en så vacker kofta på sig. Den var gjord av renaste guld. Och de tre bröderna beslöt sig för att gå dit för att söka arbete hos trollgumman. Ja, just något arbete till er har jag då inte. Jag har min dotter som hjälper mig och det räcker bra nog. Ni kan bege er iväg till andra sidan sjön. Där finns ett slott som ni säkert kan få jobb på. Sa trollgumman. Bröderna blev lite besvikna. För ett jobb hos ett troll, det var inte dåligt eftersom troll hade så mycket guld. Men ett slott lät ju inte så illa det heller. Så de skulle just ge sig iväg när gumman sa. Ja du, lillpojken där, vad heter du? Hon var vän mot Pinkel när hon sa det och Pinkel svarade att han hette Pinkel. Ja, Dig vill jag nog egentligen inte släppa iväg. Jag ser på dig att du är klipsk. Det är inte dina bröder, men du är det. Det är säkert att du inte ska stanna här ändå. Något litet jobb kan jag väl ha. Men Pinkel, han ville inte lämna sina bröder och tackade för erbjudandet, men sa att han gärna ville fortsätta till slottet. Gumman var envis, men till slut gav hon med sig. De tre bröderna kunde röra över på andra sidan sjön, där de snart hittade slottet. De fick faktiskt jobb som stalledrängar alla tre. Och Pinkel var snart den mest uppskattade stalledrängen av alla på hela slottet. Till och med kungen tyckte väldigt mycket om sin lilla stalledräng. Och det gjorde förstås storebröderna mycket avundsjuka. Så avundsjuka att de försökte komma på en plan för att bli av med Pinkel. Och en dag hade de kommit på den. När kungen var nere i stallet för att se till sin häst så pratade de högt och ljudligt om en stor guldlykta som de kände till. Kungen hörde det och ville förstås ha den stora guldlyktan. För kungar ska ju ha det finaste av allt som finns. Och storebröderna sa då att Pinkel, han skulle minsann kunna hämta den där guldlyktan. Han som är så duktig. Det tyckte kungen lät bra och skickade iväg Pinkel. Och Då var storebröderna mycket nöjda. De var nämligen helt säkra på att trollet skulle ha hjälp Pinkel om han kom dit och försökte stjäla hennes guldlykta. Så Pinkel fick ro över sjön till ön och försöka komma på en plan för hur han skulle få tag i den där lyktan. Och Sent på kvällen när det blivit mörkt och trollgumman stod och kokade sin kvällsmat kom han på det. Han smög upp på taket och droppade ner salt genom skorstenen som ramlade ner i grytan som trollgumman höll på att koka. Och när hon sen smakade av den så var den förstås alldeles på tok för salt. Åh, vad är det här för gryta? Det är dotter! Du får ge det ut och hämta vatten i källan för jag måste koka en ny soppa. Den här blev alldeles för salt. Sa trollet till sin dotter. Men dottern ville inte gå till källan för hon tyckte att det var alldeles för mörkt. Men då sa trollgumman. Ja men ta lyktan då för all del. Så gick dottern ut och plockade ner den fina guldlyktan och begav sig mot källan. Och Pinkel han smög förstås efter. Och just som dottern böjde sig ner mot källan för att plocka upp vattnet så var Pinkel där och tog tag i hennes fötter och drog henne rakt ner i källan. Och Snabbt som ögat tog han lyktan, sprang till båten och började ro över. Trollgumman hade förstås hört dottern som skrek ner från botten av källan och sprang ut och hjälpte henne upp och frågade vad som hade hänt. Och när hon fick höra att lyktan hade blivit stulen sprang hon ner till strandkanten och fick se Pinkel långt ute på sjön. Då ropade hon Pinkel, är det du? Ja, trollmor, det är jag, svarade Pinkel. Har du snott min lykta? Ja, trollmor, det har jag. Ja, nu var jag dum som lät dig gå. Ja, trollmor, det var du, sa Pinkel. Och så rodde han den sista biten över, gick upp och lämnade guldlyktan till kungen som blev överlycklig. Och Pinkel blev förstås ännu mer populär. Och hans bröder blev ännu argare. Både över att Pinkel hade blivit mer populär men också för att deras plan inte hade fungerat. Några dagar senare hade de kommit på en ny plan. Och när kungen som vanligt var nere för att se till sina hästar så pratade bröderna högt om geten med guldhorn och alla klockorna. Det gjorde förstås kungen mycket nyfiken. Han ville också ha en get med guldhorn och fina klockor. Så han frågade hur han kunde få en sån. Och De båda bröderna svarade att det skulle ju Pinkel kunna ordna. Och Kungen bestämde återigen att Pinkel skulle ge sig iväg för att den här gången hämta geten med guldhorn och alla klockor på. Så Pinkel fick ro ut i sjön och på vägen funderade han på en plan. Han visste att trollgumman tog in sin get varje natt och han visste att det skulle bli svårt med alla klingande klockor i getens horn, så han var tvungen att komma på en klok plan. Och när han var framme hade han kommit på den. Det första vad han gjorde var att smyga in en kil i trollgummans ytterdörr, så att den inte skulle gå att låsa. Sen gick han till hagen där trollgumman hade sina får och klippte bort en massa ull från dem. När det på kvällen var dags för trollgumman att låsa sin dörr så gick det inte, hur hon än försökte. Hon försökte en lång stund innan hon till slut gav upp och sa Ja, då får det väl vara öppet i natt då, så tar vi hand om det här imorgon. Och sen gick hon och la sig. Och då smög Pinkel in och stoppade av ullen i alla de små klockorna så att de inte kunde klinga. Sen bar han försiktigt geten ner till båten och började ro tillbaka. När han kommit ungefär till mitten ut på sjön så vågade han ta bort ullen. och Då började klockorna klinga. Och det hörde trollgumman direkt. Hon sprang ut ur sin stuga och sprang ner till stranden och ropade Pinkel, är det du? Ja, det är jag, sa Pinkel. Har du snott min get? ropade trollgumman. Ja, det har jag, sa Pinkel. "Ja, vad jag dum som lät dig gå, ropade trollgumman. Ja, det var du, svarade Pinkel. Så rodde han den sista biten och tog med sig geten upp till kungen. Och nu var Pinkel helt omåttligt populär hos kungen. Och bröderna, de var helt omåttligt arga att deras plan än en gång hade misslyckats. Men det var inte långt därefter de hade kommit på en ännu bättre plan. Och när kungen var nere för att se till sina hästar så pratade bröderna högt om den vackra guldkoftan de hade sett och hur bra den skulle passa på en drottning. Och när kungen hörde det så ville han ju direkt veta var han kunde få tag på en sån guldkofta till sin drottning. Och bröderna sa att det skulle Pinkel kunna ordna. Och Så blev det bestämt att Pinkel skulle resa iväg och hämta en guldkofta åt kungen. Så Pinkel fick sätta sig i båten och ro ut mot ön. Och nu behövde han ha en riktigt bra plan. För den där koftan, den hade ju trollgumman alltid på sig. När han kom fram trodde han sig ha kommit på en riktigt bra plan. Då stoppade han en säck innanför tröjan och sen gick han upp och knackade på trollmors dörr. Hon öppnade och blev förvånad när hon såg honom men snabbt trodde hon att hon hade fattat vad det gällde. Ja, så du, Pinkel. Du har förstås förstått att du har gjort fel och nu är du här för att få ditt straff. Ja, det sa Pinkel. Ja, då förstår du förstås att det blir döden för allt det här. Ja, det har jag förstått, sa Pinkel. Men jag vill gärna välja själv hur jag dör. Ja, kan du väl få då, sa gumman. Ja, då skulle jag vilja äta ihjäl mig på gröt, sa Pinkel. Och det tyckte trollgumman lät som ett riktigt hemskt sätt att dö, så det gick hon med på. Så ställde hon fram en stor skål med gröt och Pinkel började genast sleva in. Men han slevade inte in i munnen. Han slevade in i den gömda påsen. Trollgumman blev faktiskt förvånad över hur mycket gröt Pinkel kunde få i sig. Men till slut så var säcken alldeles full. och Då låtsades Pinkel svimma. Medan han föll ihop så passade han på att sticka hål i påsen så att det rann ut gröt. Trollgumman blev förstås överlycklig över att Pinkel var död och skulle genast springa ut för att hämta sin dotter och visa men då regnade det, så gumman tog först av sig sin guldkofta så att den inte skulle bli blöt och sen sprang hon ut. Men då var Pinkel snabbt på benen, tog guldkoftan och sprang ner till stranden och hoppade i sin båt och började ro iväg. Och när gumman kom in igen och fick se att Pinkel var borta förstod hon genast hur det hängde ihop och sprang ner till stranden och ropade "Juhu, Pinkel! Ja, det är jag. Har du snott min guldkofta nu? Ja, det har jag. Jaha, vad är dum som lät det gå? Ja, det var du trollmor, ropade Pinkel. Och så rodde han i land och gav kungen guldkoftan. Och kungen blev så glad och tyckte att Pinkel var en sån fantastisk stalledräng att han bestämde att Pinkel skulle få gifta sig med hans dotter och få halva kungariket. Och så kom det sig att Pinkel blev prins Pinkel. Och hans två storebröder fick vara stalledrängar i resten av sitt liv. Ja, det var ju inte så illa pinkat för någon som inte Pinkel. Nästa saga, det är faktiskt en riktig klassiker. Och den heter Rumpelstilskin Det var en gång en mjölnare som hade en dotter. Det var en alldeles vanlig dotter men så som föräldrar kan vara, så var mjölnaren väldigt stolt över sin dotter. Och pratade väldigt gärna om henne med vem som än ville lyssna. Och Det hände nog att han råkade skarva på lite och överdriva hur fantastisk den här dottern var. Och En dag när han stod och malde mjöl, så kom självaste kungen ridande. Och mjölnaren blev förstås alldeles till sig och bjöd på sitt allra finaste mjöl och tog igen det från tårna när han skulle berätta om sin dotter. Så han sa min dotter, hon kan, hon kan, hon kan spinna guld av vanlig halm. Och då blev kungen också alldeles till sig. För guld från vanlig halm, det var ju helt fantastiskt. Om man hade någon sån hemma hos sig skulle han ju kunna bli den rikaste kungen av alla. Och det vill ju kungar ofta bli. Så han bad dem att genast få ta med sig dottern till sitt slott. Och det gick mjölnaren med på. Men han blev förstås lite fundersam hur det skulle bli med det där guldet. För det var ju inget hon kunde på riktigt. Men dottern fick följa med till slottet och väl där fick hon ett av de allra finaste rummen. Och Det fylldes med halm och det sattes in en spinnrock och kungen förklarade att i -imorgon bitti kommer jag och hämtar allt guldet som du spinner. Och så fort kungen hade gått så brast dottern i gråt. Hon kunde ju inte spinna något guld. Hon kunde ju inte spinna alls. Varför måste hennes pappa alltid överdriva? Om det inte fanns något guld utan bara halm här i morgon så skulle kungen säkert bli rasande och slänga henne i en fängelsehåla. Åh, vad allt var jobbigt. Och just som hon satt där och grät så kom en underlig liten gubbe in i rummet. Varför gråter du? frågade den underliga gubben. Mjölnardottern förklarade det hemska att hon inte kunde spinna alls och att hon behövde få allt det här halmet till guld annars skulle kungen och slänga henne i fängelsehålan. Ja så, nu spinna. Ja, men det kan jag ju jag. Jag kan spinna guld åt dig. Men eh, då vill jag ha någonting av dig, sa den underliga lilla farbrorn. Och Mjölnardottern blev så glad när hon hörde det och sa att han får vad som helst var han spinner lite guld åt henne. Ja, då vill jag ha en lock av ditt hår, sa den underliga gubben. Mjölnardottern hade nämligen väldigt fint hår. Mjölnardottern ville helst inte klippa sig, men gick med på det för att komma ur den hemska knipa hon hade satt sig i. Och så fort hon hade klippt bort en lock och gett till den lilla gubben, så började han spinna. Och snabbt spann han allt halm till en lång, fin härva med guld. Sen försvann han iväg. och Mjölnardottern kunde lugnt somna. För Nu skulle kungen inte bli besviken när han kom imorgon. Och Det blev han inte heller. Kungen blev överlycklig när han såg guldet och kunde inte tro sina ögon. Och Han bårdade genast upp ännu mera halm till Mjölnardotterns rum och sa att nu får du spinna ännu mera guld till imorgon tack. Och Så gick han. Och mjölnardottern blev återigen förtvivlad och brast i gråt. Hur skulle hon lösa det nu? Vart hade den lilla gubben tagit vägen? Och allt var så hemskt. Men just som hon satt där och grät, så dök den underläg gubben upp igen. E alltså, sitter du och gråter här igen? Sa han. Och mjölnardottern förklarade det hemska. Och hur hon måste spinna ännu mera guld av ännu mera halm nu. Ja, jag kan spinna guld. Det är inga problem. Men då vill jag förstås eh, ha någonting av dig, sa farbror. Och så pekade han på Mjörnadotterns halsband som hon hade runt halsen. Det var ett fint guldhalsband som hon inte alls ville ge bort. Det var nämligen det enda hon hade efter sin mor och dessutom det dyrbaraste hon och hennes pappa ägde. Men hon förstod att hon var tvungen att ge bort det för att komma ur den här knipan. Så hon tog av sig halsbandet och gav till den underliga lilla gubben som genast satte igång och spinna. Snabbt gick det och snart var all halmen förvandlad till renaste och finaste guld. Och gubben försvann. Och mjölnardottern kunde lugnt somna igen. För Nu visste hon att kungen skulle vara nöjd när han kom dagen efter. Och det var han. Han var så nöjd att han beordrade att all halm i hela hans rike skulle samlas. Så att flickan kunde göra guld av det. Och allt halm samlades i ett ännu större rum. Och mjölnardottern sattes där med Och Så fort kungen hade gått så började flickan gråta. Hon blev förtvivlad. Hon skulle aldrig klara det här. Och nu var hon i ett nytt rum. Skulle den där konstiga gubben ens hitta dit? Och skulle han komma? Och medan hon satt där och grät, så kom den underlilla gubben. så alltså, sitter du här och gråter nu? sa han. Och Mjölnardottern förklarade att all den här halmen skulle behöva spinnas till guld, annars skulle hon säkert hamna i en fängelsehåla. Och den lilla gubben tittade på halmen och sa. Ja, det är mycket halm. Men eh, jag kan hjälpa dig. Fast om det är så här mycket halm, då måste jag få något riktigt ordentligt tillbaka. Då måste jag nog få ditt förstfödda barn när du får det. Sa gubben. Och det ville ju Mjölnadottern absolut inte ge bort. Men hon förstod också att hon inte hade något val. Hon hade ju faktiskt inga barn och hon visste inte om hon någonsin skulle få barn. Så hon sa ja. Och genast satte den lilla gubben igång. Och fast det var så mycket halm så gick det lika fort som de tidigare nätterna. Och snart så var all halm förvandlad till en stor, stor hög med guld. Och somnade och den lilla gubben försvann. Och När kungen kom nästa morgon blev han överlycklig. Och bestämde att som belöning så skulle mjölnardottern få gifta sig med hans son, prinsen. Och Det blev hon väldigt glad över, för han var både trevlig och snygg. Och hon visste dessutom att som prinsessa så skulle hon inte behöva hålla på och spinna guldgarn och mer. Och Det var ju bra, för det kunde hon inte. Så mjölnardottern och prinsen gifte sig. Och Inte långt därefter så blev, så blev mjölnardottern med barn. Och En kväll när prinsessan satt med sin stora runda mage i sitt rum så kom den underliga lilla gubben till henne. Jaha, där vilar det lilla barnet som jag ska få alltså, sa han och pekade på magen. Och Prinsessan blev förskräckt. I all lycka hade hon inte glömma att hon hade lovat bort sitt förstfödda barn till den underliga lilla gubben. Hon bönade och bad om att få slippa ge bort sitt förstfödda barn som hon redan kände att hon älskade alldeles för mycket för att någonsin kunna ge bort till någon annan. Men den lilla farbrorn, han bara skrattade. Jaha, du skulle ha tänkt på innan du lovade bort det. Den kommer att födas om två, tre dagar. Sånt ser jag. Och Då kommer jag och hämtar det. Och Prinsessan hon försökte på alla sätt få honom att ändra sig och till slut så sa han. Ja, Okej, okay. du ska få en chans. Jag kommer hit en gång om dagen tills barnet är fött och du ska försöka gissa mitt namn. och Om du lyckas gissa innan barnet är fött så lämnar jag dig i fred. Sen skrattade gubben och försvann. och Prinsessan blev förtvivlad. Hur skulle hon kunna veta vad den konstiga lilla gubben hette? Hon började genast fråga alla på hela slottet om de hade någon aning om vem den underliga lilla gubben var och vad han hette. Men ingen på hela slottet förstod vem hon pratade om eller hade någonsin sett honom. Och Kvällen efter när gubben kom tillbaka så hade prinsessan fortfarande inte en aning om vad han hette. Men hon var ju tvungen att gissa på något. Så hon provade alla namn hon kunde komma på. Klas, Hugo, Niklas, Göran, Pinkel, men gubben bara skrattade. Ja, jag kommer imorgon morgon igen och har jag tur så slipper jag komma tre dagar på rad för den där ungen är nog snart född. Och så försvann gubben. Och prinsessan var förtvivlad. Som hon bestämde sig för att berätta för sin man om vad hon hade gjort. Han var förstås inte glad över att hon hade lovat bort deras barn. Men han var förstående och förstod att hon var i en svår situation och beordrade genast att spejare skulle skickas ut i hela landet och försöka ta reda på mer om den underliga lilla gubben. Men kvällen efter så hade spejarna inte hunnit kunna ta reda på någonting alls om den underliga gubben. Och när han kom så fick hon återigen försöka gissa på olika namn. Markus. Tord. Hans. Josef. Men gubben bara skrattade. <laughs> ja. Nu får vi se. Jag känner på mig att det är i morgon barnet kommer, så då kommer jag och hämtar det. Och så försvann han. Och prinsessan var förtvivlad och prinsen också. Hur skulle de klara det här? Och hela dagen efter satt de bara och väntade på att en av spejarna skulle komma tillbaka med goda nyheter. Men alla spejarna som kom tillbaka, kom tillbaka utan att ha hittat någon underlig liten gubbe. Och snart var det kväll. Och prinsessan kände dessutom att den underliga lilla gubben hade rätt. Barnet skulle nog komma just den här kvällen. När både hon och prinsen var på väg att helt i upphoppet och solen nästan var helt nere, så kom en sista spejare tillbaka. Han hade ridit väldigt långt och väldigt fort och han var helt utmattad. Han berättade att han hade varit djupt inne i den stora skogen som låg alldeles i andra änden på kungariket. Och där, i en liten glänta alldeles djupast in i skogen, hade han stött på en underlig liten farbror som stod och sjöng. Så här sjöng han. Här står jag. I en dunge i morgon hämtar jag prinsessans unge. I morgon så är ungen min. För ingen vet att jag är rumpelstilskin. Och prinsen och prinsessan blev förstås överlyckliga. Men de hann inte fira så länge, för nästan genast så föddes det lilla barnet. En vacker liten prins. Och samma kväll kom den underliga lilla gubben och sa Ja, nu ska jag hämta mitt lilla barn. Men då var prinsessan beredd och sa Denna ungen blir aldrig din. Hör du det? För du är rumpelstilskinn. Och när hon sa det så blev den lilla gubben som hette Rumpelstilskin alldeles utom sig av vrede. och Han blev så arg att han stoppade båda fötterna i munnen och åt upp sig själv. Så arg har jag nog aldrig varit så att jag börjat stoppa in mina egna fötter i munnen. Men det är klart, man kanske inte är på världens bästa humör om man går runt och behöver heta Rumpelstilskin. Mm. Vi hinner med en saga till idag. och Den heter Skorveluva och kommer här. Det var en gång en fattig bonde som hade tre söner. De två äldsta sönerna de var arbetsamma och duktiga och hjälpte till på bondgården. Men den yngsta sonen han var dum och slö och satt mest hemma. Och han kallades för Skorveluva. Eftersom hon bara hade skorv istället för hår på huvudet och alltid bara en ful toppluva. En dag fick den fattiga bonden Nogo, gav Skorveluva en kappsäck med mat och sa till honom att nu får du ge dig iväg och hitta arbeten någonstans. För här kan du inte vara längre. Skorveluva gav sig iväg ut på vägarna. Men han var ju så slö och dum så ingen ville anställa honom. Och snart hade han vandrat hela dagen utan att ha fått något arbete och all mat hade han ätit upp. Och Det började bli mörkt och Skorveluva undrade hur han skulle göra inför natten. Var skulle han sova? Det var alldeles för kallt för att sova ute. Men så fick han syn på ett underligt ljus långt in i skogen. Så han började gå efter det. Det kanske var en stuga där han kunde få sova. Men ju längre han gick ju längre bort verkade ljuset vara. Han följde det långt, långt in i skogen. och Det fortsatte att komma längre och längre bort. och Till slut så stod han vid en stor flod. Men där på andra sidan floden så verkade ljuset ha stannat. Och nu var Skorveluva så djupt in i skogen och det var så mörkt så han förstod att hans enda chans var att följa ljuset. och Med stor möda tog han sig över floden. Där det var som djupast så fick han gå på tårna och hade bara näsan nätt och jämnt över ytan. Men till slut så var han över. På andra sidan så var en stor hög mur. Och ljuset var på insidan av muren. Skorveluva började gå runt för att leta efter porten in genom muren. Men ingenstans fanns det någon port. Men så till slut hittade han en spricka som han såg ljuset igenom. Då knackade han. Och Då öppnade sig en dörr i sprickan. Skorveluva kunde gå in. Och Innanför muren så stod det ett slott. Skorveluva letade och letade efter en dörr till slottet men det fanns ingen dörr. Men så till slut så fick han syn på ljuset igen och följde det och det ledde faktiskt till en dörr. Och han gick in. Inne i slottet fanns det fullt av dörrar. Men alla var låsta. Skorveluva provade dörr efter dörr efter dörr. Och till slut så var det en dörr som inte var låst. Och han gick in och då var han inne i en stor sal. Och i den stora salen satt en stor, stor farbror. Han var tre gånger så lång som vilken vanlig människa som helst. Och när han fick syn på Skorveluva blev han förvånad. Vem är du? Hur har du kommit in hit? Frågade han. Och Skorveluva sa att det hade varit svårt, men det hade gått. Ja, och vad heter en sån som du? frågade den stora farbrorn och Skorveluva svarade att han hette Skorveluva och det tyckte den stora farbrorn var ett fint namn. Och Skorveluva frågade om han möjligen kunde få anställning här på slottet. Ja, det kan du få, svarade den stora farbrorn. Jag ska alldeles nu ge mig iväg ett tag och behöver någon som vaktar mitt slott. Här har du mina nycklar Vaktar du noga och passa på att läsa alla mina böcker. Och glöm inte att ta hand om min häst. Men det finns ett rum som du absolut inte får gå in i. Sa den stora farbrorn och pekade på en av dörrarna. Och Skorveluva sa att han inte skulle gå in där. Och Den stora farbrorn gav sig iväg med stora dundrande kliv. Och Skorveluva satte genast igång och läsa alla böcker. Och snart var han inte dum längre utan riktigt klippsk Och som klipska människor kan vara så blev han väldigt nyfiken på vad det kunde vara i det där förbjudna rummet. Och Till slut kunde han inte hålla sig utan öppnade det. Och där inne fick han se en gryta som stod och kokade. På ett bord stod en flaska, en ask med några trästickor och en borste. Och På väggen hängde det ett stort svärd och tre stycken rustningar. Den ena vackrare än den andra. Den första lös som solen. Den andra glödde som månen och den tredje glimrade som himlens alla stjärnor. Och det tyckte Skorveluva förstås var fantastiskt vackert. Han stod länge och tittade på de tre rustningarna. Så länge att den stora farbrorns häst, som gick lös i slottet, kom förbi och frågade Men vad har du gjort? han fick syn på Skorveluva i det förbjudna rummet. Skorveluva blev förstås förvånad över att hästen kunde prata, men han förstod också att det var ett magiskt slott han var i och att lite vad som helst kunde hända. Han förklarade helt enkelt att han hade blivit nyfiken. Men han såg att hästen var vettskrämd. Åh oh nej! Nu kommer farbrorn bli rasande. Hör du inte? sa hästen. Och Skorveluva lyssnade. Och visst, någonstans långt borta i fjärran, så hörde han tundrande steg som närmade sig. Det är farbrorn, han kommer. Vi måste genast ge oss iväg. Sa hästen. Lyssna på mig nu. Eh, doppa huvudet i grytan. Då blir du stark nog och svinga svärdet. Sen eh, packar du allt på bordet och rustningarna och sen får vi rida iväg på mig. Och Skorveluva gjorde som hästen sa. Han doppade huvudet i grytan. Och när han tog upp det igen så kände han sig tio gånger starkare. Och På hans huvud så hade dessutom all skorv försvunnit och vackra guldlockar växt ut. Och skorveluva tog ner svärdet, som var stort och tungt, men han svingade det lätt som att det vägde ingenting. Och sen packade han alla saker som hästen sagt och snabbt redde de iväg. För de dundrande stegen närmade sig. Och De hann inte rida länge förrän de hörde att den stora farbrorn kommit hem och förstått vad som hade hänt. För över berg och skogar så hördes ett mullrande. Skorveluva! Nu kommer jag och slå ihjäl dig. Och de dundrande stegen närmade sig ännu fortare. Och snart kunde Skorveluva se den stora farbrorn bakom honom. Och nu när han var klippsk så förstod han att det inte var någon vanlig farbror som var ovanligt lång. Det den rasande troll som jagade honom. Och hästen sa Fort! Ta innehållet i flaskan och häll ut bakom dig. Och Skorveluva tog flaskan som han hade tagit från det förbjudna rummet och hällde ut bakom sig. Det var bara några droppar i. Men där de landade så blev det genast en stor, stor sjö som stoppade trollet. I alla fall en liten stund. För snart var han hack häl på dem igen. Då sa hästen fort ta borsten och, och klippa av alla strån. Och skorveluva plockade upp borsten och började klippa av stråna som när de ramlade bakom honom genast blev till en tät, tät skog som stoppade trollet, i alla fall en liten stund. Och hästen sa Det här är ett berg, vi måste upp på det berget. Högst upp finns en borg med soldater som kan jaga bort trollet. Och så började de rida uppåt. Men det var ett högt berg och snart var trollet hack i helgen, igen. Och hästen sa fort, ta trästickorna och kasta dem bakom dig. Och det gjorde Skorveluva. När han kastade dem så förvandlades de till stora, tunga trästockar som stoppade trollet. I alla fall för en stund. Och Snart var de uppe på toppen, vid borgen. Men då sa hästen, jag följer inte med in i borgen. men Jag kommer finnas i en grotta här på berget. Kom snart och hälsa på mig. Och så gick Skorveluva in och berättade för soldaterna att det var ett troll på väg. Och när trollet kom så jagade de iväg honom. Och Skorveluva fick jobb i borgets stall för att ta hand om hästarna där. Och Varje dag gick han till grottan och gav mat till sin vän hästen. En tid senare så hamnade kungariket som borgen låg i i krig. Och Då kom kungen med sin familj till borgen för det var den säkraste platsen i hela kungariket. Kungen skulle samma dag rida ut i kriget och när Skorveluva kom till hästen i grottan och berättade det för honom så sa hästen, du ska rida med honom. Eh, här, ta på dig den här rustningen och ta av dig den där luvan och så rider du tillbaka till borgen på mig och erbjuder din tjänst i kriget. Och när Skorveluva tog på sig den första rustningen som lös som solen och tog av sig sin toppluva så att hans kuldiga lockar kom fram, så gick det inte att känna igen honom. Och han red tillbaka på hästen till slottet och sa till kungen att han gärna ville hjälpa honom att strida. Och skorveluva var den modigaste på hela slagfältet och han hjälpte den dagen kungen att vinna viktiga segrar i kriget. Och Kungen blev överlycklig över den modiga krigaren med det vackra håret och den ännu vackrare rustningen och ville bjuda hem honom till sin borg. Men då viskade hästen, nej, nej, nej rid tillbaka till grottan. Och Skorveluva tackade nej och red tillbaka till grottan. Och där sa hästen till honom att klä tillbaka sig till stallpojke och gå tillbaka till borgen och låtsas som ingenting. Kort därefter var fienderna återigen nära och kungen skulle rida ut i slag. Och hästen sa till Skorveluva att återigen ta på sig en rustning och rida tillbaka till slottet på honom och erbjuda sin tjänst. Kungen blev förstås överlycklig när han fick se sin modiga krigare och i en ny och vacker rustning som lös som månen. Och Även i det här slaget så var skorveluvan den modigaste och tappraste krigaren. och Efteråt så ville kungen bjuda hem honom till sin borg, men hästen viskade nej, nej, rid tillbaka till grottan. Och det gjorde Skorveluva och klädde tillbaka sig till stallpojke och smög tillbaka till borgen och låtsades som ingenting. Och kungen han berättade för sin familj och för alla sina undersåtar om den modiga mystiska riddaren som alltid kom till undsättning när hans fiender kom nära. Och Han berättade om riddarens vackra gyllene lockar och då var Skorveluva lite extra noga med att gömma sitt hår i sin toppluva, för det hade hästen sagt åt honom att göra. Inte långt därefter så var det återigen dags för ett slag. Nu var fienderna riktigt nära och det skulle bli ett stort slag. Och När Skorveluva berättade för hästen så sa hästen åt honom att ta stjärnrustningen och rida ut med kungen. Och Kungen blev förstås överlycklig när han fick se sin modiga krigare och desto mer en alldeles ny och fantastisk rustning. Och Rustningen var faktiskt fantastisk. Den gjorde Skorveluva ännu starkare. Och I det här slaget så slog han tillbaka alla fienderna med lätthet. Men när man blir så stark så är det lätt att man blir övermodig och därför råkade Skorveluva få sitt hugg i armen. Men då var kungen snabbt där och tog hand om sin favoritkrigare och gav honom en av sina nästukar att binda runt armen. Och Till slut hade de vunnit inte bara slaget utan hela kriget. Och Kungen var överlycklig och bönade och bad om att Hans modiga riddare skulle följt med tillbaka till borgen. Men som vanligt så viskade hästen, nej rid tillbaka till grottan. Så det gjorde korv Kort därefter blev det fest för att fira att kungen hade vunnit det stora kriget. Och för att göra det till en riktig minnesvärd fest så bestämde kungen att det också skulle bli hans dotters bröllopsdag. Och hon var ovanligt klok och vacker och hon skulle få välja sin egen man. Så Därför så samlade kungen alla de modigaste krigarna från kriget. Ja, utom den mystiska guldlockiga krigaren, för han var ju försvunnen. Och Så gav han sin dotter en ros och sa åt henne att ge den till den man hon ville gifta sig med. Och prinsessan var verkligen klok. Mycket klokare än någon annan. Så hon gav rosen till Skorveluva som stod borta vid stallet med sin toppluva. Då blev kungen förstås rasande. Inte kunde väl hans dotter gifta sig med en stallpojke? Men då tog hon av skorvluva-toppluvan och de gyllene lockarna föll ut. Hon hade nämligen innan lyckats se dem under luvan. Hon sa till sin pappa att förstår du inte att det här är den modiga krigaren? Men kungen var inte övertygad. Inte skulle väl hans modiga krigare i sina vackra rustningar jobba som stallpojke? Då tog prinsessan och drog upp Skorveluvas ena ärm. Och där syntes kungens näsduk som var bunden runt såret som Skorveluva hade fått i slaget. Och prinsessan sa, ser du inte att han har precis likadant sår som din modiga krigare hade? Men kungen var fortfarande inte övertygad och trodde att Skorveluva hade stulit en av hans nästukar. Men då kom hästen ridande över borggården. Och eftersom han var en talande häst så kunde han förklara alltihop. Och Dessutom hade han med sig både rustningarna och svärdet. Och Då blev kungen övertygad. Och Det blev dags för bröllop. Men alldeles innan de skulle gifta sig så sa hästen till Skorveluva. Nu måste du göra ett sista uppdrag för mig. Hugg av mitt huvud med svärdet. Det ville Skorveluva förstås inte göra, för hästen var ju en kär vän till honom nu. Men hästen insisterade och Skorveluva tog svärdet och högg. Och vips så förvandlades hästen till en prins. Han var nämligen kungens förlorade son som hade blivit kidnappad av trollet och förtrollad till en häst. Och Kungen blev ännu lyckligare och bad tusen gånger om ursäkt att han någonsin hade tvivlat på sin svärson. Och så gifte sig Skorveluva och prinsessan och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Och så gick det till när den dumme slöa Skorveluva blev prins. Ja. Det ser man. Man ska inte underskatta någon bara för att de har en ful mössa och ett roligt namn. De kanske faktiskt känner en magisk häst. Ja, då var avsnitt sex slut. Och Innan vi slutar så vill jag som vanligt bara påminna om att tipsa vänner och bekanta och släktingar och annat folk om att lyssna på min podd. Och Vill ni mig något så får ni gärna skriva till mig på Instagram eller Facebook. Jag heter folksagopodden. Och tack till Anna. Tack till Elin för omslagsbild. Tack till Viktor för ljudhjälp och tack till MC Snack för musik. Till nästa gång, lev lyckliga i alla era dagar.